Her har vi KM på Tisnaren. Har vi första pris på till Jan Nilsson på 2130. Wow. Ja. Får du tillbaka det? Varsågod. Och tvåa kom Per-Olof Johansson på 1890. På tredje plats har vi Dennis på 1870. Ja, det var allt för idag. Vi tackar så mycket. Tack själv.